Vi kommer gå igenom AMV, CMV och sedan den eminenta cosplay-tävlingen. Och inte bara en, utan alla de tävlingar vi har haft kommer vi att visa upp vinnarna i. Denna vi kommer köra är NCC då de utannonserades igår. Grattis, Finland! Känner jag här, spontant. Med videon som endast hette När kom sommartävling AMV, Judith Holm! Lokalisera ditt pris. Vänta. Ja. Där har vi den. Ja, du kan få stå här. Judith, en stor applåd. Det är nämligen så vackert att först ska jag få ge dig domarnas pris. Jag satt själv i AMV-jury. Och för ett otroligt väl... En otrolig förmåga att ha alla grunderna i en AMV. Pacing, scene selection... Tempo i AMV tyckte den var otroligt bra. Vi kommer visa den lite senare, inte just nu. Och det är väldigt bra, för det var även ni som röstade på att Judith skulle vinna publikens val! Så vi går härifrån inte bara med ett pris utan två. En stor applåd för Judith! Du kan få ta din plats här bakom scenen så vi kan ha alla vinnare samlade. Vidare i... A fickle mistress. Nu ska vi utannonsera vinnaren i publikens val i CMV-tävlingen, alltså Cosplay Music Videos. Och ni vet lika väl som jag vad de heter. Ge en stor applåd för Vendetta Cosplay! Men, ni är fantastisk video. Ni vann ju både publiken och juryns val ni också. Jag satt i juryn. Fantastisk videoredigering. En förståelse för vad som är viktigt för varje karaktär. Fantastiskt synkat i videon. Jag ser fram emot allt ni har att göra. Jag har varit en fan sedan ni gjorde Annie Stoll-videon. All right, vi kommer gå vidare med min jättestora lista på cosplay. Men för att kunna veta exakt vem som har vunnit allting skulle jag vilja välkomna upp på scenen med den fantastiska listan. Våran huvudansvariga för cosplay i år, Saranya Meiner! Du har gjort och fortsätter att göra ett fantastiskt jobb. Ge hit. Tack, gå och hämta de andra grejerna nu. Vinnare i våran solotävling. Maria Nabes och Flannery Scarlett från Toho Project! Jag hittar din pokal bara. Vänta. Där! En stor applåd! En fantastisk framtävling. Nu kan ni stå i mitten igen. Ni behöver inte vara rädda för skärmen längre. Vi fortsätter med våran duo-performance. Vad kommer ni att komma här när jag får det börja? Vinnare i duo-performance, Sakura Brusum och Amanda Lundberg från Shugokara! Ska jag hitta er pris? Åh, vi får varsitt! En stor applåd för våra duo-performance-vinnare! Varsågoda att ta plats på vinnarraden. Till slut. Det här är min personliga favorit, en av mina favoritsketcher någonsin faktiskt i Sverige. Group performance. Jag välkomnar upp Dance Stock! Nathalie och Annie Karlsson! Och ni går. Ni kan ta alla. Saranya, vart är deras pokal?
Okej, okay. den kommer nog hittas. Tekniska problem, vi har tekniska problem. Pokalen kommer sen ihop med alla andra coola priser vi har. Vi har ju självklart massa sponsringspriser som ni får efter själva showen. Vi kommer gå vidare till ett nytt koncept som introducerades på Närcom det här året. Det kallas för Hall Cosplay. Det fungerade som så att vi hade lite gömda domare som så smög omkring på konventet och valde ut några som skulle få med och tävla i så dräkter som inte var med i någon vanlig tävling men som borde uppmärksammas. Riktigt, riktigt häftigt. Vindare i... Oj, vad heter den där? Ah, ja. Vinnare, det här kommer bli helt fel uttalat, men jag har chansar. Vinnare i Hall Cosplay är Monica Rynjök som Daenerys från Game of Thrones! Du får en sån här fin medalj. Och för de som inte visste var det hon som hade den här fantastiska draken som låg över hennes axel. Jag tänkte väl att ni skulle ta ner mig när jag hörde det. En stor applåd för innan du har Hall Cosplay. Jag vill ha upp alla novice mentions, honorable mentions från novice-kategorin. Bra att jag kan ord. Cornelia Morell, Emilia Hordén, Amanda Lundberg, Caroline Olsson, Sissel Gustafsson och Pernilla Larsson. Kan ni komma med tre på scen? Jaha! Då ska du få en medalj där till dig. Stor applåd! Och en till dig. Och en till dig. Jag bugar lite också. Visa upp publiken när ni har vunnit. Och en till dig där. Du har honorable mentions. Stor applåd! Vi fortsätter med topp tre inom novice-kategorin. På en tredje plats. Cecilia Wistrand som Shiel från Black Butler. Är hon? Hon kommer. Kommer hon? Där kommer hon! Ja, här är din pokal. En stor applåd! Andra plats. Hanna Josefsson som Barbie ifrån Barbie! Visa upp det lite, skäms inte! Så, buga! En stor applåd! Nu ska jag se om jag faktiskt kan uttala någonting för en gångs skull. Vinnare inom novice-kategorin. Viktor Ölund som Guts ifrån Berserk! Där. Jag personligen älskade ditt svärd, att kunna ha gjort ett så snyggt och stabilt svärd som du samtidigt kunde röra så enkelt. En riktig bragd. En stor applåd för vinnaren i vår novice-kategori! Vi går vidare till intermediate. Här fick domarna bara tre stycken honorable mentions att lämna ut till dem som tyckte att de hade gjort något väldigt speciellt. Åh, hej drömmen! De där är fan skitläskiga. Jag äger den själv, men jag tycker fortfarande att de är helt jävla alien-teknik. Okej, våra honorable mentions i intermediate-kategorin är Elias Nygren, Emma Charlotta Granat och Ron Andersson! Varsågod! Ta en liten bugning! Varsågod! En liten bugning där också! En stor applåd. Våra tre vinnare i intermediate-kategorin är på en tredje plats Jessica Ekborn Het som Killy från The Hobbit! Din pokal där. En stor applåd och varsågod! Bara ta din plats bland de andra vinnarna. Vi fortsätter med vår andra plats. Sofia Wistedt som Flareon från Pokémon! En varm applåd för vår eld-Pokémon! Och vi vill ha en riktig klappning här. Vinnaren i vår intermediate
grupp är Matilda Boman ifrån Sandal ifrån Black Butler. Jag hör hur publiken älskar er redan. Det är bara att omfamna deras kärlek. En stor applåd! Då går vi vidare till Masters-kategorin. De största priser vi har att dela ut. De häftigaste cosplayerna. Och här är det bara etta, tvåa och trea som gäller. På en tredje plats. Och det här är spännande också, för de vet inte vem som är i vilken ordning nu. På en tredje plats. Linnea Hansson som Larvet ifrån Witcher 2! Nu är det nervigt där nere, kan jag tro. En av dem vet. Nu är det dags. På andra plats. Sofie Jörgensen som Ashlot från Soul Calibur 4! Hon kommer här! Det är lite mer applåder kan jag säga. Och Sofia, jag vill att du ställer dig bak, men att du är lite redo. Vi kommer till en sak nämligen. För, har man koll på alla regler inom Sverige och sånt, så vet man någonting om vår nästa vinnare i Masters. Jag ska utannonsera vinnaren strax, men först måste jag ha en sån här. Och nu är det vinnaren av Närcon 2014 Masters kategori inom cosplay-tävlingen är Henrik Pilerud som en Xenomorph ifrån fram lite, ut i ljuset! En rungande applåd har redan getts till vår vinnare. Du kan få ta plats där bak. Men, har man koll på sitt cosplay-Sverige ordentligt, så vet man att i den här tävlingen så skulle ju vinnaren egentligen kvala till cosplay-SM 2015. Det har ju Henrik redan gjort. Så den platsen går istället till Sofie! Kommer att få tävla med vilken dräkt hon nu önskar på cosplay-SM 2015 som ganska snart kommer få lite uppdateringar om sig. Lite datum och sånt där. Spännande grejer. En stor applåd! Jag skulle även vilja ha fram våra vinnare av... vad var det jag glömde tidigare som inte fick några... Vad var Grupp! Ja! Grupp! Kom fram! Jag ska få medaljer! Vänta, vad står det på den här? Ja. Sarania, nu får du komma upp och utannonsera det här priset. Ni kan stå där bak, men jag behöver upp Sarania för jag har en pokal kvar. Jag vet inte riktigt vad det är som händer här. Annars kommer jag ge det till mig själv och det är ingen som vill se det. Det står på den Best in Show. Det sker viss deliberation bakom scenen. Jag ser att alla står och ser oroliga ut. Jag tror jag tar för mycket tid med saker som borde ha varit klara vid det här laget. Jag ska se om jag kan få ett beslut. Jag vill att medan detta händer kan vi få upp alla våra vinnare och ställa upp sig på en lång rad här framme. Så att fotograferna får en bild på er allihopa. Höj priserna mot skyarna och se så stolta ut ni bara kan. Lite. Jag smyger fram. Vi har ett pris över! Yay! Det togs fram. Ingen riktigt vet vem som ska ha det. Så det var allt för vår prisutdelning. En stor applåd för våra vinnare! De får ta rampen ner där! Henrik, du leder tåget! Från
Lagerlunda pris hem och har det lite mysigt. Vi kanske tar en romantisk middag. Jag tackar för mig, ni har varit en underbar publik. Hoppas ni får en fantastiskt fin avslutning. Tack för att ni kom! I would like to welcome Susie up on stage. My name is Susanna and you can call me Susie. And my project, this event, has been the Baka Cancer Project. It is a project where we collect money so we can donate it to the Young Cancer Foundation in Sweden. They are a wonderful foundation and they help not only the victims from the disease but the people around it, and they are wonderful. I also want to thank all of you who's been working with us and helping us with this project. And we had the charity auction where we collected 7,000 crowns. That is amazing! Can I get an applause? Thank you all so much. Thank you so much. Can I ask you all something? Yeah. I want you to raise your hands as a heart. Can you do that for me? Thank you, thank you. Let's show everyone our love and share it and cherish it. Love. Thank you so much. Thank you. In the opening ceremony, we showed you an AMV. You remember that? Yeah. So I thought we should follow that same formula and actually right now on stage show you the winners of the AMV show. You wanna see it? Of course you wanna see it. So let's see it! AMV winners! I hope you're not melting. Are you alright? Don't become like a pool of conventions. Because it's actually about to get even warmer on the stage. Because our dear organizer, or main organizer, Samuel, would like to say a few words. Yes. So please, an applause for Samuel. Hello, Michael, are you ready? Yeah! Is it warm? Yeah! Are you tired of getting questioned if it's warm or not? Yes! I don't know, I didn't hear about that. Anyways, sorry for you guys, there are English speaking in the audience. I will now switch to Swedish since I didn't get any time to prepare this since I have been running the convention. Well, så hej allihopa! Nu känner jag mig trygg och glad och nöjd på scenen, för nu kan jag prata svenska. Hemskt ledsen till Finland och alla andra. Det har varit en fantastisk helg. Närcon har varit lite av, vad ska man säga, hela mitt liv sedan 2002 när jag startade. Jag var 15 år, vi var 170 personer i några dans- och skorslokaler i Örebro. Det var inget bra evenemang, det ska sägas, helt ärligt. Men jag fastnade och tyckte, shit, det här är ju hur roligt som helst, det här vill jag fortsätta göra. Och nu är vi här. Och det är helt underbart att se er, och jag hoppas ni också haft det riktigt bra. Helen, har ni det? Ja! Kommer ni tillbaka nästa år? Ja! Jag är glad jag blir att höra den. Jag ska ta och kolla lite med er om olika saker som vi kan förbättra till nästa år. Jag har fått in lite tips här. Och så vill jag då att, tycker ni det verkar vara riktigt, riktigt nice, så ja, gör något ljud. Jag tänker att ni kan lösa det där. Och då får ni veta så att vi kan ju alltid jobba med att förbättra vår närkom på olika sätt. Men vi kan inte göra allt. Så ni får inte, vi säger så här, ni får max ropa på tre saker. Kan ni klara av det? Och då blir det jobbigt om den sista saken är bäst. Men vi kör på ändå. Den första är, ni har ju sett att vi har massa olika hus nu. Och baksidan av C-huset har varit instängslat. Vi har ett instängda scenområde. Men vi fick tipset från en del besökare om att kan ni inte stängsla in hela campus så att det bara blir ett område för närkombesökare? Verkar det vara bra eller inte? Okej, check.
Vi får kolla på det. För att det var så här, ska allmänheten få komma in och se eller inte liksom? Vi går vidare. Någonting vi tycker är riktigt nice, vi har ju börjat lite med broadcast och sända lite live och få ut på internet. Men vi skulle tycka det var så otroligt häftigt om man kunde få cosplay i TV på SVT. Vad tycker ni om det? Ja! Jag sätter en liten kråka här, ska vi se. Och då snackar vi då NCC, cosplay, SM och så vidare. Vi vill se upp cosplay för världen. Vi har snackat om att det är varmt. Bör vi ha en massa vattenstationer över hela Närkon? Ja! Absolut. Och det tror jag är lättare att fixa en cosplay i TV. Så det kan jag lova er att det kommer vi garanterat ha i alla fall. Yes! Närkon har ju alla möjliga olika saker som händer. Vi har ju liksom, vi har tv-spel, vi har e-sport, vi har cosplay, bollhav, etc, etc, etc. Jospa sitter på gräsmattan, chilla och så vidare. Och då undrar jag nu, Närkon när det började var framförallt faktiskt ett konvent inriktat på spel med inslag av anime och sen så switchar över. Tycker ni att vi borde satsa på att ha mer tv-spel på Närkon? Ja! Det var några stycken där, men inte, ingen majoritet skulle jag säga. Yes! Information får vi alltid höra att vi måste bli bättre på att jobba med. För att man ska veta när händer saker, hur hittar jag vart. Vad skulle ni tycka om att vi har massa pandor som går runt över hela området där det typ står info och fråga mig som vet allting ni kan ställa frågor om till? Check! Och den sista frågan. Vi hade en app i år som var en webbapp man gick in på sin mobil. Som då gör att alla kan använda det, även om man har Android eller iPhone eller gud vet vad. Borde vi ha en app istället som man kan ladda ner så den är offline också? Ja! Det verkar som att info är populärt men att ändå cosplay i TV verkar vara det häftigaste av allt. Eller vatten kanske. Lite oklart. Yes, jättestort tack för det! Om ni känner att, shit, nu är ju Närkon snart slut. Jag vill ju ha en mer Närkon snart igen. Så kan jag nu stolt berätta att nästa Närkon, senaste blir garanterat då. Den 19-22 februari kör vi Närkon Vinter igen. Kommer ni komma? Och lik tidigare kommer vi vara på Anders Ljungstedts. Men i år så har vi även bokat precis bredvid Anders Ljungstedts Cloetta Center. Vi kommer köra cosplay SM! Yes! Det var nog nästan allt som stod på min lilla lapp här. Då har jag en liten request till er. Som är, började som lite av ett intern skämt bland oss arrangörer. Som sagt, Närkon har varit hela mitt liv i många år. Och var det verkligen såhär, det var det nästan det viktigaste för mig liksom. Det har varit lite av min bebis. För er som har lite, kanske kollat på scenkväll med Närkon lite koll. Så dök det upp någon för typ 1,5 månader sedan. Och vi tänkte göra en liten kul grej här med den här personen på scen. Och jag hoppas att ni tycker det är roligt. Vi får se. Jag tror att jag ska ner för att se vad som händer. Vad tror du det kan vara? En häst! En bebis? Jag tror det är en elefant. Eller en get. Ja! En get! To take in here, or to find them can ever be found. The sun rolling high, the sapphire sky, it's great and small on the endless round. It's the sun. Time for you to show you what the movie team has been doing this convention. Try not to cry. Thanks to everyone who has been watching, thanks to everyone who has been participating on this stage today, or yesterday, or any other day. Yeah. And thanks to everyone who's been in any competition whatsoever. Yes. Thanks to all of you who have been on Närkon this year. Thank you.